Pues apropå och passa inte bra med er och ja, det stämmer. Jag är tillbaka på kanalen. Det är roligt, jag vet. Så nu ska vi gå in och chatta lite på, för jag har tydligen blivit avstängd på Emigra. Jag vet inte fan varför, men om vi kör här. Ska vi köra. Nej, vi ska inte ha några aviseringar. Hashtag. Jag vet inte hur man ska vara friend, men. Ska se vad han skriver här. Nu klickar han bort det som att det var, att det där tror jag var en tjej, men alltså, ja. Fuck? Alltså, vi har haft en good. Gör en gunga. What the fuck? M. Nu kommer man klicka bort. Jag sa ju det. Hörni, sorry för den här korta videon, men ja, vi ses snart. Ciao.